Camilla Sand, jag är 17 år och håller på med bil. Mina föräldrar ville att jag skulle hitta någon idrott och så fick jag ett pingisbord i julklapp. Det bästa med bordtennis är, tycker jag, att få komma ut och tävla, få nya utmaningar. För dig som inte har testat bordtennis, gör det, för det kommer ge dig en utmaning. Mitt tips för att bli en bättre bordtennisspelare, det är även fast det kommer dåliga stunder där du förlorar och sånt, så kommer det komma bra stunder sen.